Tjena tjabba hallå, just nu sitter vi på vårt kontor, även kallat vår spelinggrotta, och tänker köra ett spel som heter Cry of Fear. Det är ett alfa-alfa-spel som några svennar har gjort. Jag har sett lite gameplay på det, så vi vet ungefär vad det handlar om. Men vi är inte beredda på vad som komma skall. Let's go! Vad fan? Nej, bara sitta. Jag tar ammo och syringe. Bara smack. Nej, glöm inte, vad heter det? Vänta. Är hitåt, eller? Nej, den här har vi inte kört. Jag trodde det här var alltså det vi körde igår. Men det här nej. Är nu. Ah, nej. Ah, nice. Ja, det är det alltså. Exakt lika. Uff, vad det låter äckligt här. Nej, men det här är det där med 19. Är det alltså? Ja, det är det. Ska byta då, eller? Nej, men vi kom inte, vi visste inte samma. Ja, just det. Ja, det är den här. Vi körde ju aldrig klart den här. Ja. Nej. Du fastnade ju. Men jag tror nu när vi kör utan Kalle så kommer det nog bli enklare. Nej, någon pangar mig alltså. Det är något som låter så. Fångar ni mig? Sköt någon mig? Nej, lugna ner. Hör du inte? Nej, det är en säng här ovanpå. Vad fan? Jävlar, vad äckligt. Sköt då. Det var ju sjukaste. Dog den? Ja, den dog. Är den död? Ja, jag la ett helt mark. Sådär, nu trillade han. Men boys and girls, vi vet, alltså vi har kört den här. Vi körde den här igår när vi testade lite. Så vi vet ungefär vad vi ska göra. Ja, men vi vet ju vad vi ska göra. Här inne i de här vanliga. Nej, jävlar, den råttar här. Nej, jag har ingen stamina. Fan. Ja, men jag har ingen stamina. Aha. Han har en liten pinne i. Ja, jag pangar. Kroppen liksom. Fan, jag är... Ta den här då. Fan är det här alltså. Jag glömmer att man tappar stamina. Jag måste fan stå och kämpa lite stamina. Man ska ju tillbaks med hjulet, Ulan. Kommer du inte ihåg det? Ja, tog du. Gör du det eller? Ja, jag gör det. Och sen så måste du alltså trycka in. Men det är zombies här! Jag pallar inte då, jag pallar inte gå själv mot zombies. Jo, men för dig skärp dig. Åh jävlar, också en till. Jag kommer wasta alla mina kulor då alltså. Det är så jävla nojigt. Jag kommer ner, här, kommer. Jag kommer dö. Nej, men hoppa ner då. Vänta, det är en motorsågspann här. Nej, det är en motorsågspann här! Vad för fan kommer det här? Vad fan, han kom helt av den fucking blod! Alltså, fy fan, vad nojigt. Vad fan? Shit alltså. Vi måste gå och sänka den där motorsågmannen innan alltså. Det där är kort halvet då. Men boys, vi får inte dö nu, för du måste kolla på den jävla grejen. Nej, men vi måste ta den där motorsågmannen tillsammans alltså. Han är galen. Men vadå, var han där hela tiden? Jag hörde ju hans motorcykel. Motorsåg. Motorcykel. Okej, men vad fan... Du kör nu. Jag ska bara binda mina vapen. Jag springer in och tar ammot och syringen. Okej, men Jonas, vad fan, ska vi bara gå efter motorsågan? Ja, vi tar det direkt. Han är till vänster här. Fast han kanske inte är här nu. Ja, men vad fan, vi kollar bara. Nej, han är inte här nu alltså. Men vad fan? Han måste gå och hämta det där hjulet och sen kommer han. Det är så jävla slangigt. Kom ihåg att det är en säng här någonstans. Ja, där uppe i luften är en säng alltså. Panga den. Vart? Åh, jävlar. Är det värt att panga? Ja, det är värt att panga sängen. Så, jävlar. Ah, nice. Snyggt. Holy fuck. Ska hämta hjulet. Varför får man två hjul för? Åh, jävlar, vad fan gör jag? Det är alltså, det är två ställen ju. Är det? Ja. Jag tar ett hjul. Aj, jag blir... Nej, det är en zombie där! Det är en hammarpär. Ja, jag tog hammarpär. Men du, boys, följ med mig ner bara nu. Och panga... Har du hämtat hjulen? Jag har ett hjul. Okej, ja, men det räcker. Han är här rakt. Han är här. Hör ni nu? Vänta på mig. Grabbar, är ni med mig eller? Ja, vänta på mig, sa jag. Okej, var beredd. Jag går in och sprayar nu då. Ja. Vänta, hitta. Jag sprayar! Nej, jag är slut på ammo! Han dog. Jag rassar Jonas. Jävlar vad läskigt alltså. Ah, shit. Han är så jävligt. Är det någon som har några kul? Jag har ett helt mag kvar. Va? Jag tog upp ett mag i början nu. Ja, vänta. Jo, jag hade också ett mag kvar. Ja, jag har sett Marre alltså. Tog upp ett mag? Jag spånade med till. Ja, men jag hade två. Jag hade bränt tre alltså. Jaha, okej. Ja, nu är gasen avstängd. Vad fan? Jag glömmer trycka på kontroll alltså. Det behöver inte trycka på kontroll. Det är bara shift hoppa snabbt som ute på helvete. Men jag har ingen stamina alltså. Nej, ja, men det är det. Jag har inte heller någon fucking stamina. Man tappar ju stamina när man hoppar. Ja, det är det. Och jag hoppar runt som en galning. Ja, jag med. Jag tar den andra vallen. Ska lägga den här då eller? Det är fan riktigt jävla grisigt att man tappar stamina och hoppar. Hur mycket stamina? Aj, det var en liten råtta här. Fy fan. Vad är det som behöver hjälp nu? Här är du någonstans? Här. Jag har bara... Jag tar fram min batong nu. Jag har inte ens kommit över här en gång, den här sektionen. Akta nu, här är den säkar sig själv alltså, såg du det där? Ja, oh, jävlar. Den springer fram i sitt huvud och bara dödar. Fy fan. Jag var insta-wipad alltså. Vad gör ni? Vi är här nere upp. Här inne är en liten lussekurra. De insta-dör alltså. Akta, det är lussekurra bakom dig. Ja, jävla äckel alltså. Snyggt. Och jag
fyra HP alltså. Alltså grabbar, kan ni komma med något jävla bro eller något alltså? Det här går till helvete. Det är bara skifta och hoppa. Skifthoppa. Alltså, det, så du behöver inte kontrolla. Alltså du måste skift, ja, hoppa, det, jag hoppar spring. Inte ens alltså. Det är det du ska göra. Ja, jag vet. Men det kommer inget hopp när jag hoppar. Men det är snabbt så. Ser du? Ja, jag vet. Sådär var det för mig. Reagera! Sådär var det för mig igår. Jag får alltså. Dampa. Alltså. Ja, sådär var det för mig igår. Ja, det där är helt sjukt. Och igår så var det liksom... Här, ska vi se vad man gör? Nej, håll käften. Alltså. Ja, men det är inte göra ett skit nu när jag... Ska jag hjälpa dig? Nej. Inte en chans alltså. Vad snackar de, Jonas? Filios. Sådär, sådär. Det var något som morrar där. Ja, något morrar alltså. Nej! Han har lootat alla... Nej, jävla mannen, du kan inte säkra dig själv sådär alltså. Han har lootat alla... Jag kommer fucking dö. Den här, han är helt sinnessjuk. Nej, du måste... Jag kommer dö. Jag dog. Ser du? Ja, jag dog. Hur är Jonsson här? Det är en mördare här, Jonsson. Aha. Varför han? Det verkar jävligt tyst här ju. Ja, men han är, gömmer sig i skuggan alltså. Är det så? In där. Till höger. Jag måste mördare. Få min... Ja, där ligger jag. Panga, snyggt. Ah, okej. Okay. Nej, jag rassar. Nej. Jag har väl båda ni var döda, vad fan? Ja. Jävlar, ni är galna alltså. Jag börjar av yxman. Oh. Hey. Jag tar fram min batun. Jag hittar till mamma, Mag också. Har du tagit nycklarna eller? Jag hittar en syrre, jag måste ta den. Jävlar, det är en yxa det här. Ja, skit i hand. Ja, men jag lämnar nycklar till er. Ja, jag tar en nyckel. Jävlar, kör vi lite morfin. Jag har också en nyckel nu. Okej. Okay. Då går man in hit. Säng! En säng! Jag kan bara slå han. Ah, ja. Men det är inte så där. Nu kör vi. Ja. Okej, okay, nice. Snyggt, boys. Okej, okay, efter det här har vi inte kört något mer. Så nu vet vi inte vad vi ska göra. Här, jag tar den här då. Finns det någon mer kaffe, eller? Ja, det finns alltså en halv... Anna kvar. Är det så? Vänta, kan du bara fylla på lite åt mig? Hjälka sen. Nej, men jag kan ta svart. Tack. Jag hittar ett OP-vapen nu, boys, också. Gör du? Ja. Finns det några fler vapen, eller? Nej. Jag är hyfsat low on ammo. Är du bad boy? Jag får köra batong lite här. Här finns det ju... Nej, vi lootar tillsammans, jag vågar fan inte gå här. Den står här. Ja, ah, faktiskt det är sen jag... Akta, slangen man! Hey, Nudelkung! Ey! Alltså, det är säkert... Alltså, jag har den här. Jag dadar nudlan. Sådär, snyggt. Nej, det där barnet springer fram i, du vet, så bara säkrar sig. Men de går ju one-shotar. Ja, men de dör. Alltså, de ger damage och dör. Jaha, är det så? Ah. Jag har alltid trott att jag bara one-ar dem. Nej. Nej, vad fan. Hur ska man... Akta, Nudelkung! Barn! Var det nudelbarn? Akta nudelbarnet! Åh, nudelbarn! Va? Ja, jag tog den. Ah, nice. Ah, nice. Nej, clear. Go. Nej, men vänta, har ni kollat in i här? Ja, jag kollar alla. Jävlar, okay. Vad var det där? Vänta. Motorsman, motorsman, tänk! Var? Det låg ammo här i mikrofonen. Var är motorsman? Han är där nu. Vänta. Men vi kommer dö. Nej, jag fick han. Inte alls. Fuck, jag dog. Jag dödade. Ser du? Ja, nice. Han är absolut läskig. Han inställer. Alltså, kul att ha Jonas på sitt lag, liksom. Han bara springer. Jag måste tänka på mig själv och ta en vän. Om Jonas var där och så hade jag dött. Vänt, det är en säng. Jag dog inte. Jag tar den. Vad händer? Det är en säng ovanför. Åh, akta! Parhammar! Parhammar! Håll! Nej! En säng också! Nice. Fick med sängen. Akta, en till! Jag har 11 HP, boys. Jag dödar den här sängen. Okej, jag är juke master alltså. Men nu kommer någon att blocka mig. Här finns en shotgun. Alltså, jag har schysst momentum, men sen kommer någon att blocka. Är det någon som har shotgun? Sådär, sängen är död. Är det någon som har shotgun? Ja, jag tar gärna det. Alltså. Den ligger här inne. Jag har bara... Jag har bara tre Jonas. Kulor, så att jag... In här. Hittade någon mag eller något skulle jag behöva. Jag har en shotgun. Parhammar. Ja. Här, jag kommer. Det är sjukt för att det är... Oh, kulor också. Nu jävlar, nu. Jag vill helst använda den här skicken. Ska vi se. Här är en jävla strippstång. Nej, det var en lampa. Kan man öppna den här? Nej. In i huset. Akta för Parhammar. I huset? Ja. Okay. Ja, det är inne i de här. Akta! Par! Oh, jävlar, han har ingen tuffa. Vänta, han har ingen skallar. Nej, jag solar. Nej, mannen. När vi båda går in, då är det farligt. Tant också, tant också. Vi har tant utanför. Åh, helvete. Oh, jävlar, vänta, jag har den. Det är en sån här galen spikstrippa. Ja, det är hon som tar livet. Spikstrippan dog. Oh, jag har ett HP alltså. Det är någon som har hittat mag. Om ni hittar syringe så är jag... Eller både jag och kulan är jävligt lugn. Jag har två HP. Jävligt. Låt mig gå först, grabbar. Åh, vi ska upp för trappan här. Är ni med mig, eller?
Om det är någon som hittar en Glock, det ger mig till mig då, för jag har mag till den. Ja. Wow! Åh, oh, jävlar, vad som är det? Jag har den här. Det är odöd. Snyggt, hon är död, hon är död. Det är nästan... Nu har jag inga ammo kvar, alltså. Nej, men det är bästan bra att jobba gången idag, för då får jag ju 30 HP sen när jag blir rätt. Okej, gå först ner. Ja, verkligen. Alltså, samma här, alltså. Nej, där! Jag kommer dö nu. Låt han döda dig. Låt han döda mig, låt han döda mig. Ja, jag var tvungen att... Nej, men jag var tvungen att... Alltså, jag kan inte bara låta någon dö, tror jag, alltså. Nej, men låt mig dö nu. Oh, låt mig dö, låt mig dö. Akta! Så, jag dö. Fanga. Snyggt. Tack. Catch you, bro. Ja, fan, här verkar inte vara någonting, alltså. Ja, nu har jag 30 HP, nice, nice. Jag tror vi ska ut genom fönstret eller något. Ja. Hur då? Ja, där. Fan, ska vi nu då? Ska hoppa till den där, eller? Ja, vi ska... Ser du fönstret där? Ja. Vi ska hoppa så där långt. Det är rätt. Var det lätt? Jag dog. Nej, det var lätt. Eller jag ramlade, men jag. Trillar du? Jag trillar. Oh, jag klarade det. Vadå, ska jag... Ska jag visa? Ska jag göra det? Ska jag tillbaka nu, eller? Vänta på mig nu. Ja. Men vi går och späckar lite stället så länge. Aha, den här dörren gick inte göra något. Har du en jävla auto-shotgun eller? Jävlar, nu är jag nojig. Oh, det är nycklar här. Ah, shit. Jag har exit key. Jag tar en nyckel också. Så jag klarar. Finns det några ammo eller? Det är en till nyckel ju. Går man upp eller ner? Ja, men det är kulan. Ja, jag tog den också. Okej. Okay. Här är kulan. Okej, nu har vi nycklar som vi ska göra någonting med. Kulan, du behöver inte komma hit. Vi har ju nycklar nu. Aha. Det här har vi... Vi ska ut igen, tror jag. Ja, kolla den här grinden här nere. Den här grinden ska vi till. Ja. Nice, nice. Lågt, men jag måste ljusa. Tryck på E, ja. Helt alltså. Lågt, då är det inte du ska. Nej, kolla. Har vi varit här, grabbar? Det här, boys. Här är det, här är det. Det är efter mig, då. Här är det. Ja, det lär det bara, ja. Eller? Var det inte härifrån vi kom? Ja, vänta, jag har det exit. Men softa, vi kan kolla. Det var här vi kom ifrån. Här är det key. Va? It's the... Men hallå, jag har ju nyckeln. Då har du alla nycklar då. It's unlocked, så. Nice. Alltså. Jag var tvungen att klicka use på den.